Ja, här i studion har vi Göran Hägglund, socialminister och kristdemokratisk partiledare. Och Magdalena Andersson, Socialdemokraternas ekonomisk-politiska talesperson. Välkomna hit båda två. Tack så mycket. 6 av 10 av svenskarna vill behålla RUT-avdraget. Om ni kommer till makten så vill ni begränsa det. Varför då? Ja, vi vill ju inte avskaffa RUT. Och de flesta som använder RUT, de använder ju det till veckostädning eller till fönsterputs eller kanske till en flyttstädning. Och för dem skulle ju inte bli någon skillnad med den socialdemokratiska politiken. Men däremot om man har någon som jobbar heltid hemma hos sig, det kan man ju då också göra avdrag för. Och där tycker vi att man behöver begränsa det så att man inte ska kunna göra avdrag för en heltidsanställning. Ja, hur ska det se ut enligt er då? Ja, då får man ju sänka taket, alltså sänka hur mycket man får dra. Men för de allra flesta som använder RUT idag, då blir det ingen skillnad. Utan det är för de här, kanske på Lidingö, Danderyd, Djursholm, Solsidan som har heltidsanställd hjälp där hemma. De får inte göra lika mycket avdrag som idag. Från 50 000 till 25 000 är ett förslag, precis. Eller hur? Göran Hägglund, ni vill åt andra hållet, ni vill utöka RUT. Hur skulle ni vilja att det såg ut då? När Konjunkturinstitutet 2005 räknade på det så sa man att man trodde att det här skulle betala sig självt vid 10 000 anställda på det här området. Idag beräknas 16 000 personer jobba här. Det har varit en formidabel framgång och det finns skäl att ta nya steg. Vi tycker att man ska titta på en del gränsdragningar när det gäller trädgårdsarbete som är lite knepigt gjorda. Vi tycker också att det finns skäl att titta på möjligheten när det gäller IT-tjänster att utveckla RUT-avdraget. Hur då menar du IT-tjänster? Så att till exempel den som behöver hjälp med installation av en dator, låt oss säga en dator, ovan person som har köpt en dator, ska installera bredband eller annat, man skulle kunna få hjälp att komma igång med sånt. Magdalena Andersson, det är fler yrken som ska omfattas. Det låter väl bra? Allt det där låter väldigt trevligt. Det handlar ju bara om att prioritera. Och efter att regeringen har sänkt skatten med 134 miljarder så är man ju inte nöjd utan vill fortsätta att ha ytterligare skattesänkningar steg för steg för steg. Att fortsätta urgröpa den gemensamma finansieringen till välfärden. För det är klart att när man sänker skatten med 134 miljarder då får det effekter på vår gemensamma välfärd. Och vi ser det i sämre kvalitet i skola, inte minst i äldreomsorgen där många idag känner sig otrygga. Men vi håller oss till RUT bara här. Vilka yrken vill ni att inte ska omfattas som omfattas idag? Vi tycker ju att den speciallagstiftning regeringen har gjort när det gäller just läxrut, att man ska kunna ha privatundervisning i hemmet, där tycker vi att de pengarna bör ju istället gå till skolan så att de kan komma alla elever till del. Men sen handlar det bara om att sänka taket. Men däremot den här utvidgningen som ger ytterligare skattesänkning, då tycker vi det är viktigare att de äldre ska få en trygg ålderdom, att vi kan vända utvecklingen i den svenska skolan så att vi kan trygga finansieringen av välfärden. För mig är ju det här ett närmast obegripligt resonemang. Den här sektorn växer fram med en rasande fart. Över 500 000 människor använde den här tjänsten förra året. 16 000 personer har kommit till sysselsättning genom det här. Det har underlättat livet för äldre av Gretas typ som vi såg här, men också för många barnfamiljer. Att Socialdemokraterna identifierar det här som ett centralt samhällsproblem och vill slå ner på det, det är för mig helt obegripligt. Det ger jobb och det underlättar livet för många människor. Det är självklart att det ska få finnas. Det tycker vi också. Vi skulle men inte ni vill förändra det. Ni vill förändra. Precis, och idag finns det ju en jätteviktig poäng också i det att man kan också dra av för tjänster som utnyttjas av föräldrarna. Och det där gör ju att man kan använda det både för det egna hushållet och för föräldrarnas hushåll om de är gamla. Kanske inte klara sig själva. Och det här är någonting som betyder någonting, inte för alla, men för väldigt många. Med ditt system så skulle det snarare bli så att de rika skulle kunna klara, för de kan betala det här ur egen plånbok, men de med lägre inkomster skulle drabbas. För Greta skulle detta inte göra någon skillnad. Hon skulle kunna fortsätta med sina RUT-tjänster. Däremot så kämpar ju du nu för familjerna på Solsidan, Djursholm, Danderyd, att de ska kunna dra av heltidsanställda hembiträden. Det tycker jag är att ta i. Och sen vill du därutöver utvidga det så att du vill fortsätta sänka skatten. Det är en väldigt tydligt besked från regeringen. Det är fortsatta skattesänkningar som gäller även under nästa mandatperiod. Låt oss säga först, det tycker jag är fel väg att gå. De skattesänkningar som du nu skjuter in dig på, de har ni accepterat till nästan varje krona. Kom ihåg det och säg det nästa gång. Det andra det är att om ni vill ändra ett system som faktiskt fungerar, hur kan det komma sig att ni använder så mycket kraft att ge på ett område som underlättar för barnfamiljer, för äldre, som ger jobb för människor
människor som annars skulle stått vid sidan om arbetsmarknaden. Det här är en obegriplig politik. Det här är en succéfaktor i svensk ekonomisk utveckling som ska understödjas istället för motarbetas. Men vi tar inte bort de allra flesta som använder ut i vanliga familjer som använder. Där blir det ingen skillnad. Det är för de riktigt förmögda familjerna som har heltidsanställda där hemma. Nej, men för det finns väl ingen som har råd att heltidsanställa någon för 25 000 kronor. Nej, som är mellanskillnaden. Vi menar ju inte att man ska kunna men ha helt så fungerar det idag. Frågan det är ju vägen säger. Framåt. Ska vi i Sverige fortsätta gå den här skattesänkarpolitiken som du står och förestår? Ska vi fortsätta sänka skatten? Hur mycket ska vi sänka skatten innan du är nöjd? Hur dålig ska kvaliteten bli i äldreomsorgen? Hur otrygga ska de äldre bli innan du har sänkt skatten? Socialdemokraterna har accepterat i efterhand nästan varje krona som skatten har sänkts med i Sverige. Vi har deklarerat att för den kommande mandatperioden finns inget utrymme för skattesänkta. Men vi kan under det här taket, ruttaket alltså, erbjuda fler tjänster som gör det möjligt för fler att få ett ännu bättre liv. Varför ni ska vara emot det är helt obegripligt. Det är fortsatta skattesänkningar som kostar sista pengar. Fråga, har ni själva gjort rutavdrag? Vi har använt ruttjänster både före och efter att det här rutavdraget infördes. Tack så mycket Göran Hägglund och Magdalena Andersson.